Ja, om Socialdemokraterna och Stockholm allra först. För samtidigt som den växande huvudstaden har blivit allt viktigare att vinna politiskt så har Socialdemokraterna haft allt svårare att attrahera Stockholms väljarna. I det senaste valet, EU-valet i juni, blev Socialdemokraterna bara fjärde största parti i Stockholm till exempel. Och nu måste partiet förändra sin politik för att få tillbaka medelklassväljarna i Stockholm. Det skrev fyra socialdemokrater på Dagens Nyheters debattsida igår. Bland annat vill de att Socialdemokraterna bejakar framgångsrika personer och satsar på låga skatter, lägger ner Arbetsförmedlingen och förändrar lagen om anställningsskydd, LAS. En av de som skriver är Helene Hellmark Knutsson, socialdemokratiskt kommunalråd i Sundbyberg utanför Stockholm. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad är det som inte fungerar med LAS idag? Det är flera saker skulle jag säga. Det är ju faktiskt gjort förändringar utav LAS. Bland annat man har ju infört de här två undantagen som gör att det har blivit lite mer godtyckligt. Men det kommer efter en diskussion om att LAS kanske framförallt har varit väldigt bra för de större industriföretagen när de har behövt ställa om. Och klassisk socialdemokratisk politik har alltid handlat om att just kunna ställa om efter hur produktionen växlar. Och vi har ju sett i Stockholm en förändring från industriproduktion till tjänsteproduktion. Och då tycker vi det är viktigt att vi betonar den här omställningspolitiken ännu mer. Och det är därför vi föreslår att LAS ytterligare egentligen förstärks som en omställningsrätt. Men ni skriver också att man inte ska hålla på att räkna anställningsår strikt eller någonting liknande. Nej, precis. Och det är ju efter samtal med såväl löntagare som företagare så här i Stockholmsregionen så pratar alla om det här att det är viktigare att få känna sig attraktiv på arbetsmarknaden och få tag i den kompetens som behövs än att man strikt räknar anställningsår. Så istället för att ha sin trygghet på sin arbetsplats i form av att man har varit där länge så skulle man få vad då med ert system? Ett trygghet i att man faktiskt har den kompetens som efterfrågas antingen i det företag som man är eller i den kommun där man är anställd eller att man blir eftertraktad för något nytt jobb. Precis som klassisk socialdemokratisk arbetsmarknadspolitik. Man får någon form av arbetsmarknadsutbildning helt enkelt. Man omfattas inte av... Precis, och kompetensutveckling. Okej. LO vill ju inte förändra LAS och det vill inte heller Moderaterna. Hur ser ni på att ni går längre än Moderaterna i den här frågan? Ja, det måste Moderaterna svara på varför de inte ser behovet av att liksom jobba med omställningsfrågor på arbetsmarknaden för att få en flexibel arbetsmarknad. Jag tror att LO gärna ser en förändring och inte minst utifrån det här två undantagen som idag finns för småföretag. Jag tror inte man är helt nöjd med hur LAS ser ut idag. Men det faktum att Moderaterna vill behålla en modell där man har sin trygghet i att man har jobbat länge på ett företag och du inte vill det. Hur ser du på det? Att jag tycker att det fortfarande är så att, och det är det som vi kommer ifrån, det är ju de samtal som vi har haft med, som jag säger, både löntagare och företag i vår region. Och där man betonar att det viktiga är att få omställning och det är framförallt kompetensutveckling som behövs. Och det är det som vi betonar i den här diskussionen. Men vad är det konkret i ett läge där ett företag behöver säga upp personal och man tidigare har gått efter hur länge folk har jobbat på arbetsplatsen? Vad handlar er så kallade omställningstrygghet om? Att man ska kunna ställa krav då på att om det är så att arbetsbristen uppkommer därför att man förändrar sin produktion så ska man ha rätt att ställa om och få den kompetensutveckling för att just kunna jobba med de sakerna. Men om man själv inte ser att det finns något jobb vare sig inom det företaget eller man själv vill jobba med det så ska man ha rätt till en kompetensväxling och för att göra sig attraktiv på arbetsmarknaden i övrigt i den här regionen. Varför är det så viktigt att Socialdemokraterna satsar på medelklassen i Stockholm? Det är viktigt därför att vi ska vara ett brett löntagarparti som företräder många löntagare och också små företagare, precis som vi traditionellt har varit. Det har ju varit en av vår styrka. Vi ska inte företräda specifika löntagargrupper. Men varför behövs det en särskild satsning på just medelklassen nu? Vi ser ju det här som en särskild satsning, inte bara på medelklassen utan för breda löntagargruppen. Fast ni lyfter fram medelklassen i er artikel. Därför att det är de vi har tappat i den här regionen. Vi har också med oss Patrik Björk som är riksdagsledamot från Västergötland. Vad säger du om förslagen från den här gruppen?
Jag kan förstå frustrationen över valresultaten i Stockholm och storstäderna. Jag delar den. Så att på den punkten, eller problemanalysen, så att de här finns det... Ni har problem i Stockholm? Ja, så är det uppenbart. Däremot så tror jag absolut inte på den här strategin. Och jag tror att det är en farlig väg man är inne på. Och det är olika skäl. Hoppas jag kan utveckla dem. Alltså man hör ju i rubriken på det här programmet så säger man nu slopa LAS, sänk skatt. Och det var även det, alltså rubriken på den här DN-debattartikeln, så säger man att Socialdemokraterna måste genast ha ny politik eller sådär, tror jag. Och alltså den ingången i den här debatten, den skapar en mängd problem. Och kort kan jag säga tre stycken som jag omedelbart ser. Och det ena är att man skapar en stor otrygghet om vad Socialdemokraterna står för när vi går in i en jätteviktig valrörelse. Alltså vi vinner inga skattesänkarrallyn mot Moderaterna. Vi vinner valet om vi kan göra det trovärdigt att vi kan trygga en stark välfärdsstat och en stark offentlig sektor som ser till att Sverige är ett bra land att leva i. Och det gäller oavsett om det är storstad eller landsbygd. Det andra är ju att jag tycker då att vi ska kunna ha ett så stort självförtroende som socialdemokrater. Att vi ser att vår politik faktiskt självklart moderniseras och förändras när tiden förändras. Men ändå att vi har kvar våra värderingar, våra grundvärderingar. Och att det är någonting som gynnar alla, inte bara landsbygd utan även medelklass i storstad. Om jag bara får bryta det där, för när det gäller just... När det gäller den här debattinlägget då, som är grunden för den här diskussionen, så tycker jag man missar helt då de stora grupper i storstäderna som verkligen skulle behöva en riktig socialdemokratisk politik. Och att stora grupper som känner sig glömda i samhället idag. Alltså jag tycker att vår stora utmaning är att se till att skaffa en politik som gör att de här stora grupperna som kanske inte ens går och röstar känner att Socialdemokraterna är ett parti för dem. Men Helene Hellmark Knutsson, om jag bara förbryter dig, Patrik Björk, hon menar ju att det är medelklassen som Socialdemokraterna har tappat i storstaden, i Stockholmsområdet. Frågan är hur man vinner tillbaka dem. Ja. Och då är jag helt övertygad om att om du ska gå ut och diskutera med väljarna så är det alltså viktigt att skapa sig ett förtroende att väljarna vet vad vi står för. Men vad betyder det i form av verklig vad betyder det i form av sakpolitik? Hur ser du på diskussionen om att förändra LAS och se till att hålla låga skatter i tjänstesektorn och låga skatter i allmänhet och så? Ja, du hör ju själv hur du låter. Vad du säger då. Jag tror inte på att vi kan gå in i nästa valrörelse och göra en ljust röd affisch där vi kallar oss nya Socialdemokraterna och på något sätt försöka sno Moderaternas strategi. Jag tror inte på det. Alltså, lagen om anställningsskydd har mycket, mycket större bottnar än de som Helene tar fram i kritiken av lagen om anställningsskydd. Helene Hellmark Knutsson, jag vill bara höra hennes svar här. Nej, ett ögonblick, Patrik Björk. Helene Hellmark Knutsson, får jag höra ditt svar? En ljusröd affisch där det står de nya Socialdemokraterna, är det som ska attrahera medelklassen?